Parlamentarism. Parlamentarism. Parlamentarism betyder att riksdagen har makt. Parlamentarism, alltså då. Det betyder att regeringen måste vara accepterad av riksdagen. Det vill säga att riksdagen har makt över regeringen. Det kan ske på lite olika sätt. Det måste vara ett förhållande då, alltså att riksdagen måste tycka om sin regering. Till exempel, riksdagen i Sverige väljer statsminister. Och riksdagen bestämmer också och beslutar om statsministerns lagförslag och propositioner. Blir det nej till en proposition så gäller inte den alls. Det är först om riksdagen beslutar ja till propositionen som regeringens förslag gäller. Accepterar nu inte riksdagen regeringen så måste regeringen avgå. Det vill säga om det är ett moln mellan riksdagen och regeringen. Då kallas det här för misstroendeförklaring. Och är det misstroendeförklaring mot statsministern själv så måste hela regeringen avgå. Det beror på att det är statsministern som utsett sin egen regering. Är det däremot misstroendeförklaring mot en minister så räcker det att ministern avgår, men resten av regeringen kan sitta kvar. Och som jag sa tidigare, regeringens propositioner måste godkännas av riksdagen innan de kan gälla. Röstar riksdagen nej till en regeringsproposition så kan regeringen sitta kvar. Men det brukar bli som så att regeringen avgår. Men först krävs såklart en misstroendeförklaring. Så vi kan. I Sverige så är det ganska ovanligt med misstroenden och sådana här regeringskriser. Det anses ganska pinsamt nämligen. Man ska ha försökt göra saker i förväg så att det här inte uppkommer. Men det händer ibland. I någorlunda modern tid så har vi ett misstroende mot en justitieminister. Alltså hon som hade hand om lag och rättvisa och polis och sånt. Hon heter Anna-Greta Leijon. Hon hade lekt polis lite privat. Och det tyckte man inte om i riksdagen. Så bara hotet om misstroendeförklaring mot henne gjorde att hon avgick innan ens man hade hunnit lägga ett misstroende. Den andra mannen är en gammal statsminister, Ingvar Carlsson. Han fick nej till den stora budgetpropositionen. Och det var ett misstroendeomröstning. Det innebär att han fick avgå. Och så röstade man i riksdagen om en ny statsminister. Och den enda man kunde hitta som statsminister igen, ja, det var ju Ingvar Carlsson. Så han kom tillbaka. Nästa gubbe som kommer fyra gånger är den gamla statsministern Göran Persson. Han fick ett antal misstroende på sig. Han fick ett misstroende om röstningen angående Kina-resan 95. Om att han hade tyckt att Kina var ett demokratiskt land. Den misstroende om röstningen vann Göran Persson. Nästa misstroende om röstning skedde efter valet 98. Då han fick mindre röster än vad partiet hade haft tidigare. Alltså Socialdemokraterna. Den misstroende om röstningen vann han. Samma sak hände valet 2002. Då restes misstroendeomröstning. Och den misstroendeomröstningen vann han också så han satt kvar. 2004 skedde tsunamikatastrofen i Sydostasien. Och då undrade många, vad gjorde regeringen
annandag julskväll när de borde suttit i krismöte och försöka rädda svenskar nere i Sydostasien. Centerpartiet och vissa moderater tyckte man skulle ha en misstroendeomröstning mot Göran Persson. Och det var bara hot, för de tog tillbaka misstroendeomröstningen rätt snart. Det är de vi har haft de sista åren. Riksdagen kan också kontrollera regeringen genom att ställa frågor. Det vanligaste är att riksdagen kallar till frågestund och eller har en längre interpellation med en debatt till olika ministrar. Det här sker regelbundet en gång i veckan. Ett speciellt utskott i riksdagen som heter konstitutionsutskottet kan förhöra ministrar och andra personer om de på något vis har gjort något fel. Riksdagen utser också två justitieombudsmän som ska granska de statliga myndigheterna. Och de utser också Riksrevisionen som granskar hur effektiva de här myndigheterna är. Vad deras frågor och interpellationer kan det vara lite roligt att se på ibland. Om ni går ut på YouTube och tittar på den här länken så har ni hur en arbetsmarknadsminister Littorin blir rätt arg när han blir utfrågad av en riksdagsledamot i riksdagen 2008. Klassiskt är den här utfrågningen utav ambassadör Carl Lidbom, alltså en regeringstjänsteman kan man säga, när han utfrågas hur han agerade under mordet på Olof Palme och i affären med Anna-Greta Leijon som jag nämnde senast när hon lekte polis. Den är klassiker och faktiskt man sitter och skäller på varandra. Justitieombudsmännen är inte så kända i Sverige, men det här är faktiskt en rätt internationellt berömd modell. Riksdagen utser JO, och här är det svenska folket som kan anmäla till JO om den statliga förvaltningen och kommunen har gjort fel. Anmälan tas upp av JO som granskar fallet, klandrar eller till och med väcker åtal ifall förvaltningen eller kommunen har brutit mot någon lag. Det här med justitieombudsman och ombudsman har faktiskt blivit ett engelskt ord. Ombudsman heter det på engelska. Som ett sätt för Sveriges folk att kunna få rätt gentemot myndigheterna. De regeringar som är mest utsatta för parlamentarismens princip, det vill säga riksdagens makt, är ju självklart minoritetsregeringarna. Majoritetsregeringarna är ju starka och de får ju alltid igenom sina förslag. Det vill säga, är det misstroendeomröstning mot en majoritetsregering så vinner ju alltid regeringen. Däremot är det misstroende mot minoritetsregeringar så förlorar de oftast. Här är de viktiga begreppen: parlamentarism, misstroende, frågor och interpellationer, KU, konstitutionsutskottet, justitieombudsmän och Riksrevisionen. Slut på presentationen.